Det var Bolinéa här igen. Hej, hej. Bolinéa här igen. Jag tänkte bara påminna om våra sommarkampanjer som vi har. Där vi kan teckna. Alltså. Vi tänkte bara påminna om våra sommarkampanjer. Där du som ny kund kan teckna nytt elavtal. Och vara fasta. Hej, hej. Hej. Ebba och Linnea här igen. Vi tänkte bara påminna om våran sommarkampanj där vi bjuder på den fasta årsavgiften i ett år om du tecknar nytt elavtal hos oss. Så låter detta intressant så ni är jättevälkomna att antingen skriva till oss på Facebook eller ringa oss på telefon 020 89 90 00. Ha det bra så länge så hörs vi. Ha det bra.